Och idag är det som bekant 1 maj, arbetarrörelsens dag, och nu klockan 10 avgår Socialdemokraternas demonstrationståg alldeles strax då från Sundbyberg. Före finansminister Mikael Damberg är först ut och tala, och han kommer lägga fokus på klimatfrågan. Givetvis faktiskt kritiserar regeringen både för deras ekonomiska politik som just nu är ganska obefintlig, som lämnar väldigt många grupper efter, men också titta framåt, inte minst klimatpolitiken, där jag tycker att Sverige har såna enorma möjligheter att ligga längst fram, att driva på utvecklingen, skapa nya jobb och investeringar i vårt land, men där jag tycker att regeringen håller på att spela bort det därför att man har satt sig i knät på Sverigedemokraterna, och det ser jag som allvarligt.